Så, kul att vara i köket i orangeriet igen. Hej Jonas! Hallå, hallå! Välkommen tillbaka! Tack så mycket! Hur går det med vitlöken? Jo, jag försöker riva den utan att spara allt för lite av mina fingrar. Det är bra, vi vill gärna att du behåller dem. Det ska jag bara kasta i dem i grytan. Ja, du kan ta här med kniven, det är lättare. Det är bäst jag flyttar mig då. Så ja, det är vassa grejer. Du, vitlök och lax och vit fisk och musslor, det verkar till att vara någon fisksoppa vi ska laga idag. Det kommer att bli en fisksoppa idag med lite musslor. Och kommer dra i lite saffran, så det kan vi faktiskt ta och göra här med en gång. Oj, det är bara saker. Paja de här små fina så. Härligt. Tycker alltid om att bryna kryddorna lite innan så man får igång smakerna. Mm. Betal om kryddor, den färska timjanen. Kan du bara hacka upp lite? Det kör vi. Ta lite av den där citrontimjanen också däremellan. Tar precis. Lite sådant. Så bara hackar vi upp. Jag kan hjälpa dig att ta lite där av den. Ja, skulle du kunna hjälpa mig? För det är bara du som har kniv så du får hacka. Då kör vi så det ryker. Men du, vi ska ha i lite vitt vin också, men jag ser att detta är till och med prosecco. Ja, men jag tänkte det eftersom vi har så fint besök från Ängelholms näringsliv. Så tänkte jag, då kör vi lite bubbel. Mm, du kan börja och hälla i köra lite. I lite av det, ja. Du får säga stopp. Ja, men alltså, hallå. Kan man få för mycket eller för lite? Aldrig för mycket. Nej, precis. Så. Och så regnar det ner lite kryddor där, lite örter. Åh! Oh, det här kan ju inte bli något annat än helt färgen. Fantastiskt. Kolla magiskt. Låter vi det stå och träcka till sig lite. Mm. Under tiden så kan vi ta i lite av Björns chilisalt. Det är rätt så starkt. Han har ju chililäver så han har en chiliodling. Mm. Prova ett korn. Bara ett. Ja, ta några stycken. Det går bra. Mm. Mm. Sådär ja. Mm. Det var bra bett i den va? Mm. Du har vi prosecco kvar. Ja, vi ska. Det är super. Medan den står och puttar så tänker jag att vi tittar på en annan sak. Hej, Johanna från Trädgårdslycka här. Jag tänkte berätta lite mer om hur vi kan ge dig just Trädgårdslycka. Planering till plantering vid det Trädgårdslycka. Jag heter Johanna då och jag är trädgårdsmästare, utbildad trädgårdsmästare och har jobbat ute i trädgårdar i cirka 7 år. De 2 senaste åren har jag mer agerat spindeln i nätet i gänget här. Dels för att jag har en rygg som inte riktigt vill som jag vill och jag hinner inte med på att vara på alla ställen samtidigt. Jag gör egentligen allt ifrån rådgivningar, ritningar, kundbesök, offerter. Jag ser till så att saker som ska finnas finns på plats och gör det möjligt för mina anställda att kunna göra det bästa av sitt jobb. Men jag är ju egentligen inte den viktigaste kuggen i det hela. Det är ju mina 7 kollegor som gör ett fantastiskt jobb. De har det tunga jobbet och de gör det viktiga jobbet. De gör så att mina idéer, mina tankar, kundernas önskemål blir möjliga. Men vad gör då vi på Trädgårdslycka och vem hjälper vi? Vi jobbar främst mot privatpersoner, även en del bostadsrättsföreningar och en del företag. På företag kan det till exempel vara att vi gör om en entré. På bostadsrättsföreningar är det mycket skötseluppdrag eller nya planteringar. Men vad gör vi rent praktiskt hos en privatperson till exempel? Det kan vara att vi gör egentligen allt från den tråkigaste ogräsrensningen till att ta oss an den fullständigt jämnvuxna trädgården. Till att komma med nya tips och idéer där det bara finns bar jord, lämna från oss en ritning, anlägga trädgården och ta hand om den därefter. Det kan också vara att de kanske bara vill ha växter. Vi säljer faktiskt växter, vilket inte alla har koll på, men vi säljer växter efter kundernas behov. Vi har ingen fysisk butik, men vi kan ta ett mejl eller ett telefonsamtal och du säger vad du vill ha och sen kör vi ut och levererar det. Vi säljer även och har gått in mycket på att fokusera på trädgårdsbelysning i år genom vårt dotterbolag Trädgårdsljus. Det gör vi för att vi kommer ut, vi skapar mycket trädgårdar själv. Vi kommer framförallt ut till trädgårdar som redan är fantastiska redan från början. Men de är fina dagtid och vi vill att man ska se dem även på kvällen. Så därför har vi lagt extra fokus på det för att skapa trivsel och trygghet dygnets alla timmar i en trädgård.
så är det egentligen så att du känner att du kanske inte orkar med din trädgård, du hinner inte den, tiden finns inte där helt enkelt, eller att du saknar idéerna för trädgården. Det kan faktiskt vara så att du inte alls är intresserad av din trädgård överhuvudtaget, men du vill att den ska vara fin. Då ska du vända dig till oss. För vi ger dig en trädgård att trivas i, du njuter i den, vi ger dig möjligheterna, idéerna som du saknar. Och vi ger dig tiden du inte har. Så från planering till plantering, vi ger dig trädgårdslycka. Du Jonas, det där puttar på riktigt fint och ser gott ut. Stick ner höjet i den där. Det här är grejer. Känner du? Saffranen går verkligen igenom. Ja, alltså. Och hela örterna från trädgården. Det är när man använder riktiga grejer, då blir det bara bra. Har du fiskat laxen i trädgården också? Nej, det har jag inte gjort. Den kommer här utifrån. Utifrån? Havet. Utifrån havet, utifrån ja. Havet. Men du, jag har alltid undrat, när man liksom gör en sån här fisksoppa, hur vet man när fisken är färdig? Alltså för det första, de flesta människor, de kör ju över fisken. Och då menar jag inte bokstavligen med bilen. Nej, nej, då har jag gjort fel alltid. Ja, utan man kör den för länge i grytan. Helt enkelt, ta en tandpetare. Där finns ju lameller i fisken. De här vita, feta, det är liksom skikt i fisken. Mm. Om man sticker in tandpetaren här nu. Så känner man de här lamellerna, det hoppar liksom. Och precis när det är, man stoppar i dem och man känner att de känns inte längre, då är det färdigt. Så det ska du få prova när vi har lagt i det. Det ska jag göra. Nu kör vi i fisken här. Du, medan du gör det så är det så att idag ska vi lyssna på Svenskt Näringsliv, Erik Hultgren. Och här kommer han, välkommen in. Tack så mycket. Företagsklimatsundersökningen är färdig. Jajamensan. Det är en högtidsstund i Ängelholm. Ja. Vi är alltid taggade för att veta resultatet. Ja. Nu vet jag att rankingen kommer först i hösten. Ja, precis. Vi gör den här enkätundersökningen först och sen så lägger vi samman den med lite annat och presenterar en ranking. Så vi håller lite på hals där. Ja, det är klart. Ja. Hur har det varit? Det har ju varit bekymmersamma tider här på våren. Hann ni göra denna innan covid-19 eller? Nej, precis. Utan resultaten är innan covid-19 egentligen. Okej, så de är helt säkerställda för det liksom? Ja, precis. Och så allt som man gjort därefter hinner inte riktigt tas med. Men vi tycker ändå det är väldigt relevant att se. Mm. Och det är klart att det är superrelevant. Ja. Och som vi alltid brukar säga, det är ju den långa tidsserien som absolut. Är viktig i detta. Absolut. Det handlar ju mycket om förändringsarbete och förbättringsarbete. Ja. Jag vet ju också att ni på Svenskt Näringsliv är anlägna om att vi ute i kommunerna är beredda nu på att återstarta ekonomin också. Absolut, och vi har ju sett nu i de här covid-19-tiderna att ni har varit oerhört snabba på olika åtgärder lokalt för att få ut dem. Och jag hoppas att man är lika snabba och lika mycket på att verkligen försöka återstarta ekonomin också efteråt. Det har vi så många entreprenörer som Jonas i den här kommunen så jag är säker på att det gör vi. Ja. Men du, jag tycker att vi sätter igång dig så får vi lyssna på det spännande resultatet du har redovisat. Absolut, tack så mycket. Tack. Mycket. Hur är det att driva företag i Ängelholms kommun? Och hur är det att driva i Ängelholms kommun jämfört med andra kommuner i Sverige? Det är något som vi på Svenskt Näringsliv undersöker varje år. Och nu tänkte jag presentera resultaten för årets undersökning. Innan jag gör det så tänkte jag dock skicka med en liten eloge till alla företagare i Ängelholm. Och ge en liten förklaring till varför vi gör den här undersökningen. Lägger man samman alla företag som har sin bas i Ängelholm så anställer de mer än 12 000 personer och betalar in mer än 3 miljarder kronor i skatteintäkter varje år. Det är ju naturligtvis inte huvudsyftet med era företag, det är ju att tillhandahålla tjänster eller varor. Men det är en bieffekt och en ganska viktig sådan bieffekt som förklarar varför vi har det välstånd vi har och den välfärd vi har i form av vård, skola och omsorg. Och vi är helt övertygade om att med goda förutsättningar för företag så kan den kakan växa och bli ännu större. Och vi tror att kommunen har en viktig roll att spela för att skapa ett bättre företagsklimat. Därför gör vi varje år en stor enkätundersökning i Sverige för mer än 60 000 företag där de får svara på hur de tycker det är att driva företag just där de bor. Och hur ser det då ut i Ängelholms kommun? Jag tittar på det sammanfattande omdömet som är ett samlat betyg som företagen får ge till sin kommun. Så är det faktiskt ganska bra i Ängelholms kommun. Företagarna är mer nöjda än de är i andra kommuner. Samtidigt kan det naturligtvis bli bättre. Ni kan se den skalan som vi använder från 1 till 6 brukar jag förklara med att ett betyg under 3, då är det riktigt dåligt. Då är företagarna missnöjda. Man kanske pratar illa om sin kommun, avråder andra från att flytta dit. Ett betyg över 4, då är det riktigt bra. Man kanske tvärtom spontant talar gott om sin kommun. Och även om Ängelholm ligger över snittet i Sverige så tillhör man ju fortfarande inte de där kommunerna i Sverige som når upp över 4,0 där företagen är riktigt, riktigt nöjda. Tittar vi på de olika frågorna vi ställer. Vi ställer frågor på ett stort antal områden där företagarna får betygsätta hur det är att driva företag. Så får Ängelholm ganska varierande betyg beroende på område. Jag tänkte inte gå in på alla de här områdena men jag tänkte
fokusera på några av dem. Det första vi kan se är att företagen i Ängelholm är extremt nöjda med den fysiska infrastrukturen. Alltså vägnät, tåg, mobil och bredband. Där får man ett betyg långt över de här 4,0 och långt över snittet i Sverige. En stor del av det här är naturligtvis Ängelholms flygplats och att den finns kvar är ju helt centralt för det här betyget. Allt annat vore förödande. Den andra faktorn jag vill fokusera lite på är kommunens service och bemötande. En stor del av de kontakter som ni företag har med kommunen handlar ju om att ni har ett myndighetsärende där i form av tillsyn, kontroller, att ni söker någon form av tillstånd. Och vi tror att något av det viktigaste kommunen kan göra för att skapa ett gott företagsklimat är att se till att de där kontakterna är så smidiga och enkla som det bara är möjligt. Här får Ängelholms kommun ett lite mer mediokert betyg, 3,3. Och vi ser också att vi ställer vissa frågor specifikt till de företagare som har haft någon form av myndighetsärende. Och där ser vi att de är lite mindre nöjda än företagare i andra kommuner. Så här finns det mycket att jobba på för Ängelholms kommun. Den sista frågan som jag tänkte fokusera lite på är upphandling. Det är den enda frågan i vår enkät som hamnar under 3,0 som får icke godkänt av företagen. Vi vet att det finns ett stort missnöje med de kommunala upphandlingarna i hela landet faktiskt från företagen. Men det är samtidigt en av de viktigaste sakerna för kommunen att jobba med. Det är mycket pengar som läggs på kommunala upphandlingar. Och något av det viktigaste man kan göra som kommun är att se till att de är så enkla som möjligt, att de har relevanta krav så att så många företag som möjligt kan ta del av dessa affärer. Och det är extra viktigt i dessa kristider när kommunen har en stor roll att spela för att hålla igång hjulen. Det var ett litet axplock från vår undersökning. Vill ni veta mer så kan man gå in på företagsklimat.se där man kan djupdyka i alla våra olika frågor och jämföra med andra kommuner. Ni är naturligtvis också välkomna att höra av er till oss med frågor eller med inspel på varför det fungerar som det gör. Avslutningsvis så har jag också blivit ombedd att ta upp tre olika punkter på vad som är viktigt för ett lokalt företagsklimat. Och där tänkte jag faktiskt fuska lite och svara här dialog, dialog och dialog. Vi har naturligtvis många konkreta förslag för vad man kan göra här. Men själva basen om man vill ha ett bra företagsklimat, det är ju att man har kommunföreträdare som har örat mot marken, som är ute och träffar många företagare och som är lyhörda för vad företagen behöver. Och där vill jag naturligtvis också skicka en uppmaning till alla företag att höra av sig om man har synpunkter eller om man har klagomål på sin kommun. Antingen direkt i kommunen eller om det känns obekvämt så kan man höra av sig till oss så tar vi med det i våran dialog med kommunen. Så kan vi på det sättet skapa ett bättre företagsklimat tillsammans. Tack! Du, det var ju superintressant. Och hej Erik, tack vad så bra. Mycket. Tack så mycket. Vi fyller på lite soppa så vi kan smaka. Men innan vi gör det, så här testet som jag pratade om. Tänkte vi skulle visa Erik hur du gör det. Ja, nästan gång. Var det karamelltestet? Jajamensan. Nej, det var lamelltestet. Handpetartestet för lamellerna. Kom här, gubben. Hör vad du sticker in och så känner du nu sen. Har du en chans till? Jajamensan. Där. Och där känner man ingenting. Den går bara rakt igenom. Då är de ju färdiga. Okej, mina herrar. Då ska vi väl provsmaka det här. Det ser jag fram emot. Sölar man på kanten så torkar man av det efteråt. För vi lägger allt upp snygga tallrikar. Det är tur att jag har en släng då så du slipper att ta skjortkragen till det. Jag tänkte, ni har ju alltid någon av er herrar som brukar ha slips i vanliga fall ju. Och då tänkte jag, kunde man ju använt den i så fall. Jag har lite garnering på den också. Vilken tur att jag inte hade slips idag då. Jonas, så får du inte säga till oss slipsbärare. Nej, det är mannens viktigaste plagg. Ja, absolut är det. Näst efter kalsongerna kanske. Ja, det är en definitionsfråga faktiskt. Det kan det vara. Så mina herrar, då ska vi se. Där har du en sked. Tackar, tackar. Och de var torkade kanterna. Och där har du... Nej, jag har du min sked. Du har din egen sked. Du får lägga upp här också lite så. Så. Då provar vi. Riktigt gott. Det här satt som en fläskläpp. Och musslor i soppa. Alltså, det finns ju nästan ingen bättre. Så fantastiskt gott. Tusen tack Erik för att du ville komma idag. Tack så mycket för att komma hit. Svenskt Näringsliv är alltid så uppskattade gäster och vi hoppas att ni kommer till hösten på en ordinarie sopplunch och prata om rankingen också såklart. Självklart gör vi det. Tusen tack.